Men jag tar med mig härifrån idag, det är ju att det är väldigt tydligt att patientmedverkan är väldigt viktig av många aspekter. Dels så att man får så att säga en buy-in, att alla är med och tycker att, att det här är en viktig del. Men kanske framförallt för att patientens kunskaper behövs. De behöver verkligen få in både användarvänligheten i nya e-hälsolösningar och att få del av hur vill de arbeta med det här för att liksom bättre vården och få bättre kvalitet. Det tror jag är den allra viktigaste delen. Alltså en annan väldigt viktig del är väl att man från publikens sida här pratar väldigt mycket om att det är attityder och kunskap hos vårdpersonal. Jag delar det. Jag tror att det sitter helt och hållet mellan öronen på ledare, chefer och medarbetare i vården. De tekniska lösningarna finns i väldigt stor utsträckning. Lagrummet finns också i väldigt stor utsträckning. Men det handlar väldigt mycket om attityder, sätt att arbeta och tillsammans komma överens om vad är mest effektivt, hur bidrar vi mest i sjukvården och vården för våra patienter.